Hej allihopa, Global FPS här och idag så ska jag köra Overwatch med Theo som vanligt och Arvid. Oj, vänta, där Arvid. Och vi hade tänkt att köra en quick play. Och ja, jag kan säga det redan nu att glöm inte att klicka på gillknappen och prenumerera. Bara för att, ja, varför inte? Och här brukar jag alltid bryta tills vi kommer in i Okej, match, Max. så det är lugnt. Visa dina favoritheroes. Det kan jag faktiskt göra. Nej, fan, jag hann inte. Okej, den där är då. Jag kör Genji. Så, nu har vi kommit in i match. Och vilka gubbar ska ni köra? Jag kör Genji som vanligt. Jag kör Genji, Sombra. Sombra. Ah, nej, de tog min diva. Vänta, Martin. Så, Martin. Vänta, håll på diva. Okej. Välj ingenting, välj ingenting. Jag trollar bort dem lite. Nope. sådär. Jag kör samma. Ja, det blir så. Jag kör ändå Soldier ganska mycket. Vi kan ju gå och visa min career profile faktiskt. Nu! Är det vanligt? Yes, ja, oh, okej. Okay. His name is Martin. Martin the Oj då. Okej, vänta. Jag visar min career profile här. Här. Jag har kört 15 timmar med Soldier, 6 timmar med Diva. Och sen om man går in på competitive så är 6 timmar där med Soldier. Så sammanlagt så är 21 timmar. 4 timmar med Genji, 3 timmar med Hanzo och sen har jag inte kört så mycket mer. Nästan 2 miljoner damage har jag gjort. Okej, då kör vi. Nej, just det. Jag kör ju inte diva. Jag är van att kunna ta så mycket skada. Dog du? Ja, jag dog på direkten. Jag kör inte diva. Jag Vad långt man spånar. Här har du om du vill ha Gandhi. Nej, han är inte på ett menyn. Men bra, Reinhardt är död. Oh, nice. Snälla, kan de byta från Diva? Jävlar vad de är bra på rusha. Ja. Eller de rushar istället, kan man säga. Jag har tänkt att börja med så här, typ ställa en fråga i varje video. Så här i början eller slutet av videon. Och så får ni gärna kommentera svaret eller vad ni tycker. Till exempel, vi kan ta typ den här videos frågan. Det borde vara typ så här, vilken är er favorit hero på Overwatch? Och kommentera varför. Till exempel, det kan vi ta. Så kommentera gärna vilken favorit hero ni har och varför han eller hon är er favorit. Och vem tror ni kommer få play of the game? Ja, det kan ni också. Om det kommer vara antingen Dark Ranger, alltså jag, Martin, eller Arvid. Men ni kan skriva Martin, Arvid eller Theo. Theo, exakt. Eller typ någon av dem. Ja, om ni ser video. Ja, och spola inte fram nu eller gå tillbaka i videon eller något. Gissa nu, kommentera nu. Vi väntar. Nej, men som sagt, glöm inte att kommentera bara. Det är alltid kul att läsa era kommentarer och er feedback liksom. Ja. Till exempel om man ska höja volymen eller något. Eller vad som helst. Ta bort bakgrundsmusiken. För det är någonting jag kommer börja med. Jag kör med bakgrundsmusik. Lite lågt. Som ni kanske såg i min andra Overwatch-video. Du, jag behöver HP, HP, HP. Jag kör verkligen inte bra med Soldier nu. Jag är stendöd. Fan, vad dåligt det går för mig. Det går inte bra just nu. Jag har min ult, så nu jävlar. Fuck! Jag går 3-2. Ja,
jag är med då. Ja. Jag går 5-5. Igår gick som 17-0 med min sönder. Mm. Man kan ju inte vinna alla sina games helt enkelt. Första gången, det var första gången jag körde seriöst med min sönder också. Så. Eller min sönder, alla sönder. Ja, jag förstår. Oh, Reinhardt. De är fett dåliga mot mig för de fattar inte att jag kan deflekta till. Ja, one-shotted with their soldier. Nej! Åh, deras var, Samsung. Var är han? Åh, herregud. Alltså, herregud. Nej, deras Genji. Fan, what the hell? Var är han? Och så kommer det Reinhardt. Out of nowhere. Genji bara höll på att hoppa runt där, alltså. Han är bra på att undvika. 93, what? Jag säger 95. Ja, men... Förlåt, ja, men jag fick han efter i alla fall så. Ja, men det gör. Okej, nu kommer jag ulta. Jag har haft den väldigt länge. Bra, Martin. Ja, jag fick deras Genji som ulta, så. Det var väl lika bra. Jag älskar Sombra, det är så jävla nice när man har tog det. Men alltså seriöst, deras Hanzo. Nej! Alltså ni måste ta ut deras soldier. Den är skitbra. Mm. Alltså Martin är bättre, men... Ja, så. Inte i det här gamet. Nej, jag har faktiskt lirat med D.Va. Väldigt mycket. Hela dagen. Jag har säkert kört 5 timmar idag med D.Va. Nej. 3 timmar kanske med D.Va. Alltså in-game. Väldigt mycket i alla fall. För mycket nästan. Oh fuck! Du borde typ maina D.Va. Det är typ det du gör. D.Va, ja. D.Va och Soldier. Mercy också. Fast Mercy är inte lika bra med. Wow, vad hände med dem där? Alla bara teleporterade sig. Jag tyckte sen kommer Reinhardt där. Just nu går det inte... Det går inte att jämföra support och vad heter det? Attack, men jag tycker faktiskt du är bättre med Mercy än vad du är med... Vad heter det? Vänta, va? Ja, men du spelar svinbra med Mercy förutom den, mina. Ja, jag kör ganska bra med Mercy. Ja. Ja, typ. Ja, men ja. För nu, alltså det går inte jämföra rent attack och... Nej, attack och support, det är helt olika roller. Fast ändå kan jag köra båda relativt bra. Eller med Mercy i alla fall. Jo, men du kan tycker köra... Att ni... Nej, Defend du inte kan köra alltså. Ja, jag kan inte köra så mycket Defend, verkligen inte. Det är jag usel på. Det är min svaga sida, om man säger så. Jag kan lätt köra attack som defend. Alltså det... Ja, jag med. Jag kör ju ofta soldier lite mer defensivt än... För nu defendar vi ju. Men det är liksom både ganska lika, om man säger så. Mm. Där fick jag 5 playkillstreak. 10 playkillstreak. Nej, åh! Nej, deras gang är så jävla bra. Han är ganska bra där, men det fläktar i rätt tillfälle, för jag tror att det fortsätter skjuta. När du ser att det kommer upp typ såhär lite, typ såhär... Ja, men han deflektar inte precis. Han deflektar efter jag hade dött. Det brukar vara vanligt genetiskt, att han deflektar. Ja, jag vet. Ja, oh, det är deflektan. Fan, vi hatar dem. Nej. Kul på playkillstreak i alla fall. Okej, okay, jag tror faktiskt att vi kan vinna det här. Om vi puttar tillbaka payloaden lite. Akta, Reaper bakom dig! Faker. Eller Theo, menar jag. Faker. Jag såg Faker. The real fakers.
The real SVT one faker. Ni fattar inte om ni inte kan LOL. Ja, exakt. Om ni kör League of Legends, då vet ni vem faker är. Fråga mig inte ens varför jag skapar kontot. Jag vet faktiskt inte. Oh, jävlar. Fast jag skulle säga att han är en av dem, eller en, ja, men alltså, titta, den, han är den bästa midlane-spelaren, enligt mig. Fast alla har sina egna åsikter, så. Kommentera gärna typ, ja, vilka favorit LOL-spelare ni har också. Varför inte? Vad tycker ni om Martin? Ja? Bara tips nu i dina videos. Du skulle kunna lagt till ett, typ ett ord som man kan skriva i kommentarerna om de har kommit med, om de har stannat, ja, så här långt i videon. Så vad ska dagens ord, eller vad ska man säga? Vad ska vi kalla det? Videons ord kanske. Videons ord? Mm, det kan vi ta. Vad ska det här, ja, videons ord ska vara idag då, tycker ni? Det låter konstigt, men jag fattar. Ja, vad ska man kalla det? Vi måste komma på något bra namn för det också. Vem får kräft igen? Okej, okay, Reaper. Ja, han ultade nice där. Ja. Oh. Nej, han ultade här framme, titta nu. Ja, här. Här, det är jag som dör, här. Sen kommer jag där. Jag dödade han. Skulle han fått många fler. Till Martin. Mm-hmm. Sex stycken röster, nice. Sju till och med. Tre till då. Nej, nej, det går inte. Det går inte. Nej, det, men vad inte ska vi kommentera då? För ord. Fan, alltså. Ska vi bara ta en Overwatch Hero? En Overwatch Hero kanske vi ska kommentera. Vi tar... Kolla. Vilken kom upp för er nu? Jag vet faktiskt inte. Alltså i menyn. Jaha. Det var Symmetra för mig. Ta Symmetra då. Ja, men då tar vi Symmetra. Kommentera Symmetra i kommentarerna. Om ni har kollat så här långt så vet jag att ni är... Ja. Så vet jag att ni har kollat hittills i alla fall. Martin, kan du livestreama på Twitch? Va? Sen. Jaha, livestream och Twitch. Ja, kanske. Vi får se. Nice. Och det här kommer ju vara sista, eller som jag sa i min förra video. Det här kommer ju vara, vi kommer ungefär köra två matcher. I, oh yes, två matcher. Varje video. Mm, det är det. Och det är attack. Det blir nice. Mhm. Det fem Banamura är ganska svårt, tycker jag. Mm. Och du blir Roadhog. Du blir Roadhog. Va? Va? Jag skulle bli Roadhog. Är det någon som kommer upp hit? Till andra våningen. Ja, jag kom till andra våningen så. Arvid är inte så nära. Här, ni kan ta Diva och teleportera upp. Eller ja, flyga upp hit. Eller så tar ni bara Widowmaker. Ja, andra dit. Ta Diva. Ta Diva och hoppa upp hit då. Så nu uppe. Okej, Arvid kommer bara teleportera sig. Ta Diva. Arvid, du kan kasta upp din så att du vet. Jag vet, men... Jätterätt, Theo. What the fuck, ett bug! Jag puttar ner dig. Här, kolla. Där kanske inte är ni som att det står Diva här. Det är så affisch. Titta här då. Vad är det, Theo? Bacon, såg du inte det? Nej, vi får kolla i videon i alla fall. Så kanske man ser dig. Jag såg dem. Mm.
Vår Lucio, han är så himla sick. Winston, Winston. Oh shit, ja, jag ser det. Zarya. Hon borde dö. Dö, Zarya. Nej, det är någon bakom oss. Ja, det är en Genji här uppe. Haha. Ja, Winston, kom igen. Du, jag fick Winston. Redan? Nej! Han dödade mig med en bot. Där då. Han dödade mig med en. Jag tar pointen nu. Rip. Vi måste faktiskt pusha lite. Vänta, vi har 3 tanks. Och bara en support. Det känns ju inte så bra. Vi behöver inte 3 tanks när vi ska attackera. Winston hade typ 4 HP kvar. Alltså, vi behöver bryta bort våran Roadhog med typ en Junkrat. No. Hej då. Wow, där ultar Winston. Sådär någonting. Nej, jag har dödat mig. Bra, alltså, jag blockar. Nice. Bra team. Kappa nu, kappa nu. Jag blir Winston än kommer dö. Där tog jag honom. Sådär. Bra. Nej, jag borde ha sparat min boost. Oh, vem är här jag smyger upp på? Zarya. Hej, hej. Oh, Genjin dog med en gång. Jag och Rodo bara köpte den. Jag behöver HP, kan du hacka den eller? Nej, jag är inte hacka den player. Hacka den här, Arvid. Hej, mitten här. Vänta. Jag ser HP:et. Ge mig det. Ge mig HP:et. Please, innan jag dör. Okej, tack så mycket. Det kommer en timer på min... Ja, en cool gun på min mycket själv, så jag ska skydda mig, försöka skydda mig. Fan! Min labbar är ju fasta på min telefon alltså. Jag kan hjälpa andra än mig. Ja. Så nu sitter jag här uppe. Åh nej, jag dog. Åh, jag tog damage på dem. Jag sitter på typ det sämsta stället på hela marken. Jag tar damage. Nu har jag ult. Är det många där, Theo? Nej, jag vet jobbiga som hittar dem där. Så. Vänta lite till. Fan! Hur fick jag ta på mig där? Jag behöver Soldier. Jag hade hoppats på deras jämka. Eller vad säger jag? Roadhog. Jag fläktade eller vad det var skriven. Du ska också ta den sidan, va? Alltså inte läskigt så, men... Det känns jävla kallt. Nu var jag klippet då. Kom igen, Theo. Och möta. Jo, det är 1v1 när man är en så sombra eller något annat.
Åh, oh, jag tog veckan Hansson. 100%. Men sorry här. Nej. Ja, det var jag ganska långt ifrån. Yes, att ni ulta. Att jag ulta? Mhm. Nej, jag kan inte deflekta Winsters elstöta. Nej, det kan du inte. Nej, jag glömde bort det. Oh, nu måste vi gruppa. Vi kan inte förlora två games i samma video. Vart är ni? Jag är här. Kom. Jag är redo. Kom för det här huset. Oh shit, här kommer Soldier out of nowhere. Nej, vänta. Theo, jag behöver bara... Bakom oss. Jag byter till McQueen. Tre minuter så borde väl jag komma ner. Japp. Jag håller på att döda Soldier. Åh, jag fick Soldier. Och jag fick Roadhoggen. Nu är det bara den här. Jävlar, han såg. Bakom dig, Soria. Nej, jag sitter fast. Så. Vad sa du? Jag märkte det. Om jag... Så jävla bra jag är. Nej, inte för att skryta så, men... jag är helt on fire alltså, för riktigt. Jag med. Bra, Martin! Bra! Shit, vad bra gjort av allihopa där. Det var... Gud, det har alltid gått mycket bättre. Gud, vad bra det där gick. Kolla min där. Nej, vad... Fuck you, Martin. Fan! Men det var ju här. Det är secure pointen. Två stycken, 100. Och sen blockade jag. Och sen tog jag sönder. Nej, det tog jag. Fyrkant. Fyrkant. Okej. Okay. Ja, men det är... Alla är i vårt lag i alla fall. Vilken level kommer jag in nu då? Ja. Inte så nära. 3170 XP. 3170 XP, ja. Nej, men... då tror jag att jag ska avsluta videon här i alla fall. Wow. Okej. Nej, men då vill jag bara tacka för att ni kollade på videon. Och som sagt, glöm inte att kommentera till exempel. Glöm inte att kommentera. Vad var det? Vilken Overwatch hero ni gillar. Och varför. Och ja, Symmetra. Som sagt. Ja. Tack för att ni kollade. Så ses vi i nästa video.